the world has changed. Simovic försöker bryta sig fram i mitten. Får frispark för Bosnien. Och Pjanic har gått in på en vänster inner mittfältsposition. Nummer 8 i Bosnien. En spelfördelare som Sverige måste fortsätta se upp med. Där är bengaler som har tänts på den södra läktaren som gör att röken driver in. Som har tempengaler och det är ju inte tillåtet. Jag hoppas att det där snabbt släcks då. Att röken försvinner så att folk kan se den här matchen ordentligt. Bra läge för Bosnien där. Salihovic som är där och det är mål! Han får inte med sin vänster fot 1-1. Bosnisk glädje på Råsunda. Snabb kvittering direkt i öppningen av andra halvlek med en vass vänster fot från Sejad Salihovic. Ingen bra start för Sverige på andra halvlek. Nej, det är det inte. Ganska onödig frispark som Bosnien får också. I ett läge som hade ganska bra koll, men den här frisparken är ju... Han är på den, Isaksson. Ja, men det går nästan inte att ta den där frisparken. Den är så maximerad, den är optimalt. Och Mihajlovic tänker jag på när jag ser det där skottet. Stolpe in. Mihajlovic, den serbiska gamle frisparkskungen, hade inte gjort det där mycket bättre. Och det är rejäl glädje bland alla bosniska fans när Sejad Salihovic gör sitt tredje landslagsmål och kvitterar till 1-1. Jag kanske hörde spiken berätta att juryn här på Råsunda utsett Toivonen och Salihovic till bästa spelare i respektive lag. Här kommer ett bra bosniskt anfall, men det är inte där! Det är 2-3. 2-3 Bosnien som reducerar i slutminuten. Zet som gör det målet då. Visst är det så. Det är Ermin Zec som gör sitt allra första landslagsmål. Han styr in bollen i ett öppet svenskt mål. Ja, det är ett jättefint anfall på högerkanten med en djupledslöpning och en djupledsboll. Där ser vi den. Bollen in till Zec som står rätt placerad för att vara forward. Jajic lägger in bollen och Zec styr den i nät. Bosnien får kontakt i slutminuterna. Fem mål i en landskamp som stämtas har pulserat. Ja, men det är kul. Vi pratar innan om att vi vill se anfallsspelet. Det är tre mål i det.